Välkomna, Elisabeth Persson här. Jag jobbar som en livsguide och en spirituell hypnotisör i den nya tiden. Hur kan vi skapa vidare in i det nya medvetandet, in i den nya tiden? Januari månad är en fantastisk viktig tidpunkt för alla ni som har varit med i uppvaknandet som startade ju någon gång i maj kanske och lite framåt för många. Själv är det så att jag var med i uppvaknandet den 11.11.2011. Det var där initieringen för min del kom. Och det gjorde det genom att jag faktiskt också hade startat med hypnoserna och förstått att det här med hypnos och healing, för det är en healing-hypnos som jag har, att det med hypnosen och healingen så kan du bryta tunga energier som du inte har någon nytta av i uppstigningen. Och varför gör vi nu detta? Vi gör det för att vi ska komma in i den nya tiden där vi kan känna ljus och kärlek. Jag har ju då dedikerat mitt liv och var med i den här uppstigningen till den femte dimensionen. Och mycket har ju varit så här den senaste tiden att många som är affärsmän eller är duktiga även i den branschen har ju också blivit guidade. Men ibland så tar alla handlingar, alla materiella saker över statusen för vad vi verkligen vill göra med vårt hjärta. Och till slut, om man kör så hårt så att man själen och kroppen inte hinner med, då blir vi sjuka. Och det är också så att det vi matar vårt undermedvetna med, det är ju det som faktiskt också visar sig i vår yttre kropp. Så därför finns det bara en enda sak vi kan göra för att komma närmare oss själva, hur vi kan skapa i den femte dimensionen. How can we create i den nya tiden? Och det gör vi i den femte dimensionen, och det är att skapa ett högre medvetande inåt i oss. Vi har ju då startat, det är ju en ny start, och då tänker alla, ja men det är ju januari självklart. Ja, det är det, men det är en ny start på en ny period. För ni tänker 11, 11, 11, så var det ju också en 2011, den 11.11.2011, det var ju också den stora portalöppningen då vi faktiskt kom in och vi började få in de nya energierna. Och det gjorde vi genom att vi var flera människor som var ljusarbetare och som stod och suggesterade ut ljus och kärlek. Och vi hade då en massa kristaller, stod liksom världen över och samarbetade. Och när många människor mediterar eller yogar tillsammans så blir det ju en fantastisk upplevelse. Och det är för att vi är i det kollektiva och vi kan ladda ner alla nya ljuskoder tillsammans, och vi kan också hjälpa varandra i uppvaknandet. Det är en helt underbar känsla. Och den här nya starten på det nya året kommer innebära att vi kan connecta oss väldigt snabbt till nya människor, för att vi låter de här dimridåerna av att allt ska vara så perfekt, att vi bara ska leva i den materiella världen, och att vi faktiskt börjar tona in på oss själva. Vad är viktigt förutom att vi mår bra? Och när vi börjar må bra i oss själva och vi följer vårt hjärta, ja men det är ju då vi kan börja manifestera de sakerna som vi ska göra.
Vi kommer ju in till vår själsplan och kan följa vår själsplan. Och vi kan till och med göra en del avvikelser för att vi är medvetna skapare. Tidigare så har det ju varit på det sättet att vi har varit lite offer för omständigheterna. Andra människor har kunnat kontrollera vad vi ska göra. I en medveten tid så blir det allt svårare för personer att manipulera och kontrollera. Och när du kan släppa din kontroll över dina rädslor så har du kommit en bra bit på vägen i detta ljusarbetet. Du släpper dina rädslor och det kan du göra genom att du kopplar in dig i ditt hjärta och låter de här energierna renas genom ditt hjärta. Och det gör du genom att du föreställer dig att du känner ditt hjärtbank och att du går in i ditt hjärta. Det handlar inte om att du inte har öppnat ditt hjärtchakra. Det kan vara stängt, men det handlar om att du jobbar utifrån ditt hjärta. Och när du jobbar utifrån ditt hjärta, ja men det är ju då saker går väldigt snabbt. Och sen är det ju så att det kan gå väldigt snabbt framåt, men så får du det ena stoppet efter det andra och stopp på stopp på stopp. De här olika stoppen emellan, hur kan vi göra för att vi ska liksom cope with the life? Det är inte enkelt att alltid lösa sina mönster, hinder och blockeringar. Och kanske är det så att vi behöver extra hjälp om vi sitter fast i tidigare liv eller att vi sitter fast i en trigger. Så låt känslorna visa dig vägen. Varje gång du går in i en trigger så har du något som du behöver lösa med dig själv. Jag hade en som ringde till mig på Spirit Guide, vilket är en telefonlinje för personer som vill ha hjälp i den femte dimensionen. Och naturligtvis så jobbar jag också som ett synsmedium. Och igår hade jag en kvinna som ringde mig. Jag känner henne sedan flera år tillbaka. Hon berättar för mig att ibland när hon gör saker så kan hon gå in i en väldig litenhet. Att hon blir så rädd för att hon inte ska räcka till och att hon inte ska duga. Detta mönstret sitter hon fast i eftersom hon har fortfarande inte löst sitt mönster i förhållande till sin mamma. Och det kan faktiskt också vara så in i tidigare liv. Så om vi inte kommer vidare och vi inte kan lösgöra de gamla bojorna för hur vi har levt vårt liv tidigare, så kan det vara väldigt svårt att komma vidare. Jag har också under hypnos fått ett budskap om att jag nu ska göra en video om tvillingsjälar och att faktiskt vi har vår översjäl här uppe. Sen har vi en själ som har kluvits i två och den går ju då ut i två olika människor och det innebär att vi kan känna av andra människor, alltså deras själar, och vi kan inte sluta att tänka på dem. Så de här tvillingsjälsrelationerna, och det kan till och med vara så att vi kan ha flera tvillingsjälar. Jag vet att vissa har åsikter om detta, men eftersom jag jobbar som hypnotisör och har haft så många personer där jag har kanaliserat de här personernas, dels deras egen själ och deras tvillingsjäl, så vet jag att det kan finnas faktiskt tre personer som har varit inblandade. Och vi kan ha flera olika tvillingsjälar. Vi har inte bara en genom livet. Och sen finns det de som inte möter dem överhuvudtaget. Men varför möter vi dessa själarna? Det ska jag gå in i ett särskilt avsnitt. Men alla ni som känner av personer som ni till och med kan ha träffat på nätet online. Ni behöver inte ha träffat dem med er fysiska kropp för att totalt bli absorberade i varandras energier och hur man längtar efter att träffa varandras själ
och mötas och hur man önskar att man hade...